Det här är autentiska bilder som visar när holländska marinsoldater bordar ett tyskt handelsfartyg som är kapat av somaliska pirater. Kameran som filmar sitter fastmonterad på en av marinsoldaternas hjälm. Bilderna visar hur soldaterna skjuter mot kommandobryggan där piraterna tros uppehålla sig. Lite senare vågar man gå närmare och kameran fortsätter filma allt som händer precis så som soldaterna ser det. Till slut ger en av piraterna upp och kommer fram med händerna över huvudet. Och snart ger sig ytterligare en pirat till känna. Resten av fartyget söks igenom i jakten på fler pirater. Fritagningen skedde 500 sjömil utanför den somaliska kusten den 5 april. Och totalt greps 10 misstänkta pirater, varav en uppger att han bara är 13 år gammal. På fredagen började rättegångsprocessen i en holländsk domstol. Tanken är att piraterna senare ska utlämnas till Tyskland där rättegången fortsätter.